What's up? What's up, what's up? Ja, vi startar det här spelet på en gång för vi ska... Jag tycker kameran är lite slö, jag vet inte. Datorn startade om och sen är det grejer. Jag har spelat här för jättelänge sedan. Typ när det kom, typ jättekort. Har jag för mig. Och det jag ska göra nu är bara att vi ska... Tryck okej. Okay. Men hur skapar man nytt då? Hur börjar man nytt spel då? Host game. Ja, man kan spela med vanlig kontroll. Men hur fan startar man nytt spel då? Hur startar man ett nytt spel? Det kan inte vara så att jag alltid måste fortsätta därifrån jag var. New game vill jag ju hitta. Jag vill ju börja på new game. Come on. Är det you re-enter, take your current character to New Island? Jag vet inte till New Island. Jag vill... Nu måste vi lösa det. How to start new game. Nu ska vi se, det var ju Jurassic World and Rim. To start a new world, you just start another character and resave. Hur startar jag en ny karaktär då? Motherfuck. Hallå allesammans, välkomna till mig i smutsen så försöker jag lista ut hur man startar en ny... karaktär i The Survival istället på något sätt. You can swap region, which is kind of like change the servers and then I'm aha, okay, regenerate. Då får vi se om det funkar då. Ja, det var ju lite surt att man inte bara kunde liksom på ett eller annat sätt starta om. Och vi får se vad som händer. Man kommer ju... Är det så här nu? Okej, play! Vi landar här då på en ny ö! Precis. Shipwrecked. Kan vi flytta ut oss? Jag vet inte om vi behöver vara så här. Jag gillar mer vad jag hör när man säger så på något sätt. Lore. Ska vi bry oss om lore? The last thing I can remember is the storm, but that was no ordinary storm. The sea turned rough and all of a sudden I was surrounded by high waves and dark clouds, but in waves... Yes, det var jättebra roll. Nu då. Så. Open! Ja, hur tar man alla? Remove stack. Poof. Okay. Transfer all. Så! Kolla, vad har vi flaskpost då? Pick up. Find a mysterious shop. Shipwreck, New Island life, need a little help surviving. Visit a mysterious shop, we send all kind of, okay? Jag kommer försöka spela det här med kontroll. Jag brukar ju föredra att spela med kontroll. Där har vi en apa. Aper är snälla djur. Och här har jag låst upp massa saker redan innan. Nu ska vi se. Så, här springer vi också. Kolla, Speedy Gonzales. Nice. Grymt! Grafiskt. Oh yeah. Give me the loot. Garanterat att vi behöver ha kokosnötter, palmblad och annat sånt här trams. Garanterat att vi behöver det. Apan, kan jag följa apan efter mig eller måste vi? Follow player. Hoppas den kommer då. Och vad var det här då? Petals. Yes! Give me the loot! Give me the loot! Feed me! Nice, nice, nice! Nu är frågan här vart vi ska någonstans, kort och väl.
Kan man inte bara typ plocka upp allting? Måste man verkligen trycka för att få upp allting? Okej, okay, the island of Red Strait. It's dangerous one. Vi kollar lite snabbt på alla. Okej, okay, man kan inte floppa runt. Lite monkey gathering. Det ser man ska lära sig aporna hur de är. Där är typ jag. Så schysst, sexy. Animal flora, equip trinkets, nothing, mysterious stranger. Och här är ön vi är på. Frågan är vad det där är. De ser ut som en mikrofon. Vi får ju springa här. Vi ger oss in lite på ön då. Speedy Gonzal. Ooh. Upp. Not friendly, not friendly. Det blev en runaway. Runaway! Här var deras outpost. De hade ingenting där. Har de någonting i tunnorna här då? Den då? Oh. Transfer all, y. Kan jag är det fullt? Kan jag inte bära mig eller? The volcanic regions will burn you. You need to find some clean water in order to stay cooler. Thanks for the tips. Pebbles. Här har vi fler fiender. Vi ska inte ge oss på att döda infödingarna än. Vi låter dem få leva och ha ett fantastiskt underbart liv ända tills jag på Netsat har typ evolvat och har typ en AK4 eller något sånt där så att jag verkligen kan. Då ska vi se, ska vi byta, vad är det här för något då? Där. Pickaxe, kill it! Kill the rock, the rock is killed. Tjena Marcus, jo tack, det är bra! Axe. Bam! I killed the monkey cage. You can change call of your monkey friends with a monkey bra, ja, ja, ja. Give item. No, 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 no. Han ska inte ha någonting. Ska vi se. Follow player. Du-du-du-du-dut. Är det här food? Berries. I need berries. Berries is for me. Hur står det till? Tjena Master Shinobi. Hur står det till själv då, Marcus? Hur står det till, Master Shinobi? Jag är ju lite off här. Jag vet inte varför den apan inte vill följa efter mig. Vi får hämta honom sen. Det känns som att jag ska ha mot den här mikrofonen. The Fortress of Iron Tooth. Ja, vi har inte kollat någon tutorial här ännu heller. Det är så här. Det är så kul med mig. Jag bara känner att det är så roligt. Jag sitter och spelar typ Elden Ring. Jag är ganska bra ifrån mig. Igår klarade jag av Frostpunk, som många säger, ett väldigt svårt spel. Nemos problemas. Här sitter jag i The Survivalist. Har ingen aning vad jag ska syssla med. Jag är helt lost här. Vi springer förbi de här våldsamma infödingarna här. Det är en runaway scenario på dem. Oh damn. Ja, nu fick vi lite Speedy Gonzales här. Det verkar vara en hel stam här. Let's make a trade. Fleshy one. The serpent fast. Du måste vara snäll mot lilla apan. Min lilla apan är min slav. Han är min bekänt. Det är han som ska göra alla arbetsuppgifter som inte jag vill göra. Det är skönt att man får energin snabbt i alla fall. Härligt, allting är bra med. Jag ska ju överleva på den här ön. Det är liksom det som är... Kan vi... Oj, oj. Ja, jag tänkte väl. De håller på att laga mat där. Oh, run away! Run away! Run away!
Wild boar! Monkey boy! Kom igen, monkey boy. Vi måste hitta vår egen lilla plats här i samhället. Hur... Hoppas han blir mätt nu. Jag kan inte gå där. Jag måste kolla kartan, minimappen uppe i taget. Jag är bäst att säga det. Jag har ingen aning vad jag sysslar med. Det enda jag vet är att folk försöker döda mig. Just, kan vi stampa där? Oh! Carrie! Och här har vi ju mikrofonen ju. Interact. Welcome, weary traveler. I found a mysterious shop. The message in the vault, the market is... Okay. Men jag har inte direkt... Collect reward. Select the spyglass and press X to aim. It will reveal parts of the world on release. You might even discover a new island. Task, kan vi ha tre rep? Deliver free rope, då får jag recipe. Nu har jag äntligen fått en purpose här med... Och nu kommer fladdermössen ut här. Eftersom jag började på, har spelat det här förut, så misstänker jag att jag kanske har saker som man inte börjar med första gången man börjar med, utan att... Nej, men come on. Vi drar härifrån, om vi kan. Varför är ni så aggressiva alla för? Jag försöker bara hitta någonstans och... Som sagt, jag har en bone club. Hitta någonstans där jag kan typ bygga ett camp. I found a vault. Okej, vi börjar med att kolla. Ja, lite mycket fauna har jag börjat hitta. Grattis på bröllopsdagen. Tack så mycket. Tack. Se vilken snäll fru jag har, så låter mig ändå få hålla på och streama och härligt och det. Nej, men vi har ju, ska ju iväg till Göteborg imorgon, vilket gör ju att du självklart får tillåten det. Mm. Jag tycker webbkameran är väldigt slö idag, jag vet inte. Kanske bara jag. Det lät som någonting hände och det flimrar ner under... Ja, jag kan tillaga saker. En fruit smoothie. Craft. Jag har en fruit smoothie allesammans, en fruit smoothie. Okej. Okay. Ah, sådär, man kunde trycka ner fruit smoothie. Bra. Kan vi plocka upp den där igen? Ja, det gjorde vi. Nice. Det här är ju lite... Berries. We got cash. Men nu mullrar det väl lite. Ah, kolla här. Här var en gång. Hustling emot. Ah, ja, okej. Okay. Uppåt ska vi köra en post då. How did that work? Eller? Ah, kanske jag måste göra det på alla då. Vänta. Upp är det, inte bakåt. Vrej, kom igen!
Eller så var jag bara till... Åh, nu. Tror jag att vi överlever här då? Kombaten är tuff här. Ah! Jag dödar infödingar! Det är självförsvar. Room complete. They drew first blood, säger jag bara. Nu ska vi se. Hur fick vi tag i nyckel då? Fick vi inte nycklar? No! Ska vi se, nu ska de få follow player. Ska vi se, tillverkning då. Vi ska ha någon form av vapen här då. Ask your friends for an axe. Nej, jag har emotes. Det är inte det. Vi ska ha crafting. Jag älskar att spela nya spel när man inte har någon aning om vad man sysslar med. Det här är bland det roligaste som finns. Man bara, okej, okay, vad ska vi göra? I don't know. I should survive. Fick en apa till. Jag vet att apor är ju... Okej. Okay. Take it all. Give items så kan de typ strida mot mig. Men nu har inte jag direkt någon vapen här. Jag behöver ju ha... Monkeys. Task. Mysterious Stranger ska ha någonting. Monkey building, monkey stuff. Milestones, det är för att jag spelade tidigare. Det är liksom, det är därför. Det är lite... Wargout? Jag har inte döpt någon till Wargout. Ah. Krigsjätten fick ju vara med här. Ah! Y! Ah, y. Nu ska vi se här. Vad har vi för vapen då? Simple club used for hitting things. Det låter typ som i min melodi. Men då behöver vi ha... Så. Okej. Okay. Då har vi affär en klubba här. Men det, vi verkade inte direkt komma vidare här. Det verkade liksom vara färdigt här om man säger så. Eller? Okej. Okay. Det är jobbigt här. Jag håller verkligen på att anstränga mig för att vara smart här. Flimsy axe där. Drop. Nej. Det är lite knepigt här. Drop. Så, och då ska vi plocka upp Flimsy Axe, för den är hel. Så, Monkey Island, det skulle man kunna säga. Kan vi ge en apa lite kokosnötter? Det ser ut som att han har en bajskorv efter sig. Det var kanske inte riktigt det som var mitt mål. Ska vi se om vi... Give item, jag skulle vilja... Ja, då måste man alltså ta på något sätt byta plats på... Där, give item. Då fick vi en torch. Nu brinner torchen mitt i natten här, okej. Okay, då blir det lite upplyst bara. Men då, vi verkar vara klara här, vi ska inte dröja oss kvar för länge i... En grotta som inte på något sätt ger någonting här. Känns ju som att det skulle vara någonting mer här, men vi ska inte dröja oss kvar. Vi fick ett...
har rätt. Jag vet inte vad jag ska ha pengar till. Ja, vi kunde plocka upp den. Flaskpost till. Okej. Okay. Vänta, will you steal everything the candy will attempt orklings? Got them orklings. Nu ska vi se. Buy glasses. Ja, jag trycker X men det händer inget. Jaha, jag måste tvungen hålla inne. Something is in the way. Anta att jag kanske ska stå vid kusten här. Ja, ja, ta det lugnt, ta det lugnt. Jag ska försöka hitta någonstans att bo. Som är lite mer gästvänligt. Oh, här har vi redan en typ cave, håller på att säga. Kändes som att det potentiellt var en grotta. Ska vi äta lite berries här då? Jag såg att det började bli lite illa. Nu kommer det svinet där uppe till höger. Där hade vi någonting. Quiet bank. Vi har kommit en, vi har vandrat en bit på den här ön. Den där vet... Okej, nu ska vi kolla. Nu är vi ju där. Oj, kanske inte ska så superlångt ut. Åh! Oh. Den var rolig. Det finns en ö typ rakt nedanför oss. Ja, som sagt, ni får bear with me. Jag vet inte ens vad jag sysslar med i det här spelet. Jag bara... Det är så här charmigt spel. Man kommer in i... Och sen är det bara... Good luck. Här är fiske. Ska vi sätta upp någon form av camp här då, eller? Jag hade infödingen där. Jag försöker hitta en snäll plats. Det är lite det jag försöker typ lokalisera. Här har vi ett snällt träd. Och här har vi mat uppåt. Ska vi utgå härifrån eller? Försöka hitta... Vi kör här. Nu ska vi se. Y! Rope kan vi göra. Kan vi inte crafta någonting annat då? Craft items. Bed! Straw bundle. Looks comfortable. A bundle of dried grass. Required to be able to sleep in a bed. Men är det här allting vi kan göra nu? Oj. Jag gjorde en skål. Här har vi riktiga blueprints. Så, nu har jag koll på läget. Ska vi försöka sätta upp ett camp här då? Campfire, pebbles. Nej, pick up. Varför du? Vi har 34 pebbles. Det här ska gå smooth. Jag byggde ingen. Nej. Add. Craft. Snäll träd. Han såg ju jättesnäll ut. Nu ska vi se. Nu. Add. Kolla. Beautiful. We got fire. I have created fire. Är det något sånt han skriker? Vad ska vi göra mer att göra? Oh. Farming. Garden patch. Taming bench.
Wooden wall, walls. Jag tänker till lightwell. Slight increase in max health and save progress. Oj, vi har ingen sån där hud, va? Boar pelt. Så ska vi hitta nails. Men den där borde vi ha. Kom. Kan man rotera dem där? Så, då ska vi se här. Missing recipe. Ska vi köra Y här nu. Nej, vi har inga. Hur får vi en sån där? Ja, det här. Cha-ching. Okej, vi. Käkade jag en massa kokosnötter där. Bara för att kunna få upp den där halmen. Y. Add. Craft. Kolla, kungen. Need blanket. Add. Det fanns ju en knapp för save and sleep. Kanske det vi skulle gjort där då. Så vi bara save and sleep. Så kanske vi vaknar upp på dag tidigare. Yes, slipper vi ju ha mörker. Åh, vi har ingen fisk. Nu käkade jag upp alla kokosnötter tyvärr, så nu kan vi inte få mer fruktsmoothie. Charcoal kan vi göra. Can also purify water. Det här ser bra ut, det här ser bra ut. Okej, bone chairs. Vi inga stolar, det är sånt här struntar vi. Fence, wooden floor. Jag tänker på small chest. Varför blev du rädd för? Oj. Såg nu vilka jävla dodge moves jag hade. Varför blir det? Ah, jag saknar. Är det så att jag saknar trä? Ska vi hugga ner ett träd då? Det här trädet ser väldigt inkräktande ut på mitt territorium. Jag behöver en stubbe av det. Jag kan inte hugga stubben. Ah, man kan hålla in A. Det där hjälpte ju föga. Varför? Jaha, det var skräp i vägen. Raft! Känns liksom som att jag kan move stack. Jaha, okej. Okay. Transfer all. Så, det var bättre. Det där kommer vi plocka mer utav, så det kan vara bäras kvar. Den kan vi ta bort. Vad kan vi göra mer då? Nu har vi fått upp här. Har vi workbenches. Repair bench. Crafting station to repair your tools and weapon. Vi börjar med crafting bench då. Då behöver vi ha rope. Det har vi. Vi behöver ha wooden rod och stone chunk. En unhand axe. Här hade vi en wooden rod. Vi behövde ha två sådana visst. Vi behöver ha mer ved. Åh! I'm the king of the woods. Domination. Ska vi se. Vad som vi skulle ha till. Hur får vi tag i då stone chunks? Då måste vi hacka det. Här har vi stenar. Hoppas vi kan hacka den då.
Okej, okay, vi fick upp pebbles. Där har vi stone chunk och det är pebbles. Det är tre stycken vi ska ha då. Oj, nu gjorde jag fel där. Skitsamma. Jag har en som kommer inkräkta här på vårt territorium. Han vill säkert använda min träbänk här. Kom igen då, plocka upp allting. Så, kom. Raft, kva. Choose recipe. Då får vi upp allting trevligt så här. Här har vi ju mycket. Och vad var det här? Jag vet inte varför jag blev så exalterad över att se en vattenkanna. Såg ni min reaktion? Och sen var det en vattenkanna. Det var så här, man bara, okej. Okay. Det var inget märkvärdigt. En vattenkanna var det. Det var en vattenkanna. Och en pilbåge. Och en fälla. Där hade vi bones. Vi har inget bones. Och har vi spjut också. Det kan vi glömma. För vi har någonting blått plate där som vi inte har ännu. Men den där. Har vi planks där. Vi kan göra det där. Vi kan göra en fälla. Då behöver vi ha planks. Cancel. Vi kanske ska göra lite planks först då istället. Vad händer med alla mina ropes? Add. Missing one recipe. Så, add. Craft. Kolla, jag börjar få häng på det här. Jag vet inte alls hur... Och det var en planka. Vilket jävla segt scenario. Kolla, King of the World. Så det är så här, när människorna kommer till en öde, då är det ungefär den här påverkan vi har. Vi börjar med att liksom, åh nej, hur ska vi överleva? Och sen, vad händer? Vi börjar sätta upp fabriker, vi rationaliserar bort allting. Vi bara, nej men hallå, du är ett träd. Snällt träd, du har massa stubbar, du har ved, dig behöver jag. Som det här trädet, det har massa blommor på sig. Och du blir upp. Så. Tar vi yxan här på... Är ni hungriga? Jag vet inte. Kan man inte sätta typ... Craft item, men det fanns. Jag kan inte... Oj, nu gjorde jag en till sån där hand axe som jag typ inte behöver ha, men det är två nu, det är jättebra. Vi tänkte att vi gör några såna här. 10 blir bra. Vi ska göra, det börjar likna någonting, eller hur? Eld, en skattkista eller på att säga, en säng. Vi har liksom en arbetsbänk. Oj, jag trycker på fel knapp rätt ofta, kanske märks. Cancel. Det var tre träd. Trä, menar jag. Det är det här man också kan sätta aporna i arbetet, har för mig, att de kan arbeta åt den medan en annan spring. Run away! Okay. Oh. Klubba, klubba. Så går det! Så går det! Här försöker jag i fridfylld lugn... I lugn och ro här ta över den här ön. Och så kommer ni och bara... Add. Craft. Vi får se vart vi ska placera den här fällan sen då. Jo, där vi träffar någon så här typ små kaniner, harar.
Trudelutter, råttor tänkte jag också på, men jag har inte sett någon råttor komma på heller i samma veva. Inte alls ett monotont ljud, så. Oh. A är på en annan knapp på switchen, det är därför. Nu ska vi se, vad har vi med för härliga recept här? Vi har inga benen och sånt liksom inte kommer över. De här grejerna har vi ju ish vi kan göra. Vad är det där då? Wall hanging. Fällor till dvärgar. Det är möjligt att det är. Tänkte inte så långt. Mudd. Vi har ingen mudd. Det känns som att vi behöver en spade då. Borpel. Okej, då kollar vi här då. Det känns som att vi kanske ska ha en repair bench. Och varför jag säger så är behöver vi ha fyra plankor och det kan vi inte göra här i den här menyn. Då måste vi fixa plankor där. Jag har ingen aning vad jag ska göra egentligen. Det är det som är det charmiga med det här. Och då equip. Behövde jag multitool för att göra det där alltså? Okej, okay. Nu var det tur att jag kunde göra ett multitool där. Vad skönt att jag behövde ett verktyg för att göra andra saker, jag hade ingen aning om det. Nu börjar se att hälsan är hjärtat där, jag antar att det är på något. Har vi två, då ska vi se, har vi något att äta? Use for crafting. Ska vi se då. Har vi någonting för, oj du, meat kebab. Okej, okay. Vi har ju. Så att den är synlig där också. Så, och sen switchar vi till vår klubba, för nu ska vi ut på barnjakt här. Här har vi en till. Pappa var arg. Pappa är mycket argare. Pappa var arg. Nu är han crazy, nu är han crazy! Gimme the feed me. Hade vi någonting vi kunde äta här nu då? Kanske inte riktigt den, men vi kanske ska göra sådär då istället. Vi har ingen mer högre upp här, vi kan inte gå. Det här är lite för strömt där, aha, det var lite fiffigt. Då har jag alltså skydd för bäcken här. Yes, yes! Go for it! Go for the kid! Aha, nu behövde jag. We're hunting! We're on a hunt! We're on a mission from God! Vi kan inte ha. Okej, han var för snabb för mig. Recipe. Då gör vi meat kebab. Craft. Luckan är stängd! Ser ni det? Luckan är stängd. Vi har fångat en dvärg allesammans. Meat kebab. Oh. Dvärgen lämnade kött åt oss. Visst är det fackert? Vad har vi mer för härligt då? Åh, sådana där. En meat kebab.
Mission from God, fail. Nej, jag trodde han skulle springa in i fällan, att vi skulle liksom live se när vi på ett sätt tog ihjäl en kanin. Det hade varit episkt. Mission, vi har en mission from God. För Gud var ju också, han har gjort mycket fel om vi ska gå in på sådana, om han nu existerar. Men jag gillar det. Vad har vi nu för mer recept vi kan göra? Fruit, struntar vi. Fladdermössvingar var nice. Charcoal, struntar vi. A foul smelling meal. Den kan vi ju göra om vi vill. Den ger mättnad. Så vi, den tänkte vi skulle äta först. Oj, det gick fort också. Ska vi se, kan vi då byta plats på sådär. Kolla här nu. Åh, kolla, jag är full. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha på skålen som jag av misstag skapade. Vi plockar upp den och lägger den i kistan. Det ser så mycket bättre ut då. De här lägger vi in där också så länge. Så. Du ser, vi behövde göra massa rep. Om vi tar bort den. Så här går ju mycket fortare att göra på bänken än att göra manuellt allting. Nu har vi fångat en dvärg till. Det här var jättebra. En dvärgfälla nummer ett. Vi är glada individer, apor. Måste lära mig också hur jag på något sätt nu. Yes, got him! I'm on a mission from God! Swing! Då behöver vi ha stenar också. Såna där stenar. Pebbles. Och har vi inga pebbles? Ja. Ah. Nu fick vi pebbles. Jag skulle vilja ha bort den där. Ha! Vad ska gräva upp stubben eller? Ah, alltså. Beautiful! Fantastiskt! Och så fick vi lera också. Kan vi göra mer saker? Kolla. Vi kommer ju ha typ en hel. Vi kommer typ ha Ericsson-fabrikerna innan vi är färdiga. Frågan jag ställer mig här nu. Bäst att säga det. Jag ställer mig frågor. Kan man. Man verkar inte kunna luta buskar och träd utan egentligen att ta sönder dem. Det här är bästa liksom startstället ever. Just det, vi behövde ju göra sådana där. Jag trycker X. Man ska crafta. Hade vi inte plankor till allting? Och vi hade i alla fall lite stenat allting. Nu ska vi se. Add missing recipe, we need more rocks. Hur kan det vara brist på sten? Ni vet ju, sten med efternamn får man döda. Eller sten utan efternamn får man döda med det. Sten med efternamn kanske man ska vara lite försiktig med att ta, visa sin ilska på mot eller något sånt där. Nu när jag ändå är här.
Kan jag hugga ner det där satansträdet? Tar jag min spade och gräver upp? Beautiful. Kolla, jag tog boss med mig typ 50 minuter att komma igång i det här spelet. Nu kommer jag se typ allting jag springer förbi. Det kommer jag se som potentiellt loot och resurser. Add or craft. Add or craft. Nu har vi tillräckligt här, men vi... Okej, okay, vi hade inte så mycket tillräckligt. Craft the repair bench. Mm. Vad har vi för grejer? En sån har vi. Spjut. Och här kanske vi ska... Nu arbetar... Add. Och sen... No! Det var ju lite epic fail. Jag ska reparera mitt... Mitt superbraiga tool och då behöver jag ha... Åh, fan. Fail. Nu ska vi se. Den börjar ta slut. Min shovel börjar ta slut. Jag behövde en multitool-ish för att kunna repara någonting. Och då var det den jag skulle repara. Det var ju liksom... Mm. Bra, bra jobbat. Cancel och så ska vi se. Vi ska ha... Yxa har vi. Så vi... Repaira pickaxen då. Saknar vi sten. Cancel. Jag behöver mer sten. Oh. Jag tyckte vi förut överallt tyckte jag såg sten. Skönt att han har typ värsta charge up swingen. Okej, det är jag tydligen fullt i mitt förråd också. Mm, vad ska vi dumpa in här? Vad är det här då? Nice. Kan doppa in dem. Men. Ja, nu blev vi av med dem i alla fall. More stones. Uh-oh. Här. Killer! Nu dödade vi någon syster. Du hade pengar. Jag hade hoppats på att du skulle ha sten. Eller pilbågen jag skulle kunna få. Inte sten. I'm on a mission from... Ah, det var en till sten. Lite dold. Det var ju liksom, kändes som att det var lite en riktig gömma där. Oh! Hallå? Spam! Attack! Oj, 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 kom en till här. Aj, jag såg att du chargade upp där. Jag försökte göra vad jag kunde. Vi håller på att utrota en koloni av... Ja. Ah! Nu kommer jag ju på. Aporna kan man ju använda på ett eller annat sätt. Nu ska jag... Beautiful. Nu var det någon som försökte prata med mig igen. Så tar vi spaden och gräver upp den där subben när vi ändå håller på. Kan vi inte? Nej, de där verkar vara svåra. De där verkar vi inte kunna göra någonting mot. Vart var mitt crew? Här är mitt crew.
Det var ju synd att jag bosatte mig nära fiender. Lät som att jag hade några hästar här nu. Jag kan inte plocka upp dem för att de har för mycket skräp på oss. Vi droppar ner den igen. Vi vill att du ska öppna, så ska vi ha... Fick vi charcoal? Nice. Och så fick vi brimstone. Choose recipe. Vi ska repaira vår pickaxe. Och add craft. Undrar om man ska kanske börja sitta typ bygga väggar och grejer också så här. Och du! Jag tyckte att det här var häftigt liksom, svärd. Och sen, vad är det här för grejer då? Damn! Okej, okay. crafting. Vad fick vi nu? Vad är det här då? Trinket bench. Vi har repair bench. En trink... Ja, ah, ja, tyst på det. Då behöver vi ha stone slab. Och nails. Då ska vi se, vad är det här då? En forge? Vi har ju mod chunks, då behöver vi mycket ha mycket pebbles. Vi har ju en båt skulle vi kunna göra för att komma till dit. Vad var det här då? Fence, wooden floor tile. Det här var inte direkt någonting. Jag ska bara kolla, hade vi en kanna där bara? Det var liksom inga väggar, några så här walls. Jag ser att den är fångad igen. Jag kan inte låta bli. Jag måste ta de där grejerna. Och här var det bara repair, eller hur? Mm. Garden patch. Taming related. Vi har ju saknat grejer där. Det här var walls, okej. Okay. Jag tyckte det såg ut som någonting helt annat. Då behöver vi ha mycket plankor. Jag tänkte att vi skulle bara liksom försöka skydda, alltså vi sätter typ... Jag tänkte att vi kanske ska flytta närmare det här berget. Då har vi liksom en... Eller ska vi bara liksom ha det här som utforskande och sen ge oss iväg på nya äventyr? Som en liten mini första bas. Och då kanske vi bara ska bygga... Pick up allting. Så. För då kanske vi bara ska springa runt och utforska på ön här lite snabbt. Och sen bygger vi en båt och bara drar vidare och struntar i det här. Missing recipe. Det var ju strunt. Det här var lite avkopplande spel, lite lugnt, relaxat, och så försöker jag på något sätt göra det hetsigt och intressant. Och nu har jag på att bygga massa saker här typ en timme. Den behåller vi då, vad plockade vi? Så där någonting. Oj, vi kanske ska... Jävlas trams. Du får behålla den då. Då ska vi göra en sån där. Så, jag tänker vi kan plocka rått kött. Det här är ändå mat. Det här är ändå mat. Det släcker hungern. Ska äta några berries. Och sen bara save, sleep. Nu ska vi ut på äventyr då. Nu ska vi utforska den här ön.
lite mer noggrant. Oj. Som sagt, vi började här uppe. Det är den typ... Vi ska hämta vår apa där uppe, tänkte jag. Då ska vi ta bara springa runt och kolla läget lite, vad som händer i övrigt. Alltså som vi utrotade typ alla djur på den här ön. Så målet är att utforska och egentligen inte plocka upp loot som vi ser här. A swamp regions are hostile to humans. Okej. Okay. Det var här vi kom uppifrån. Massa stenar. Vi ska hämta den tredje apan där uppe. Vi ska tillbaka där vi började. Och möter vi några såna här infödingar, då ska infödingarna dö. Här har vi ju... kokosnötter. Där uppe har vi ett svin. Vi hade ju någonting vi skulle göra boar pelt på, eller hur? Tror vi på det här, eller? Slå en ärsle, slå en ärsle! Victory! Boom! Bones! We got bones. Aj då. Note to self, sluta bli träffad av de här boars. Du... You drew first blood. Du försöker döda mina boars. Kan jag gå in och bara slå en ärsle? Nu ska vi se. Boar, boar, boar. Note to self. Ah! Det här är kanske typ deras skryt, om man säger så. Det är dumt då egentligen att jag kommer dit och typ ut, aj då, utrota deras civilisation. Aj då, jag såg den komma här. Nej! I'm on a mission from God! Yes, got him! Oh no. Åh, jag har ingen rep! Måste jag rep först? Come on! Så ja. Och så måste vi byta plats på grejerna. Undrar om man kan få en till backpack? Åh, nu är du och jag. Pegis. Då får vi slåss tillbaka någon gång. Ja, det är fullt där. Missing recipe? What? Okej, jag har fullt på mina... Vad ska vi droppa loss då? Sand. Sand känns som att det är ganska lätt att hitta. Beautiful. Treasure map completed. Vadå treasure map? Okej, vi hittade quartz fragment och flimsy orkling relic. Kan vi... Nej, swap items. Tyvärr. Äter vi upp allting så kan vi ta i alla fall den.
Vad är det mer vi kan droppa bort här som känns som mer oväsentligt? Känns ju, de där känns ju som att long grass hittar vi lite överallt. Vi hade ju massor. Varför droppade jag inte? Jo, det gjorde jag visst. Kan vi... Det ser ut som att det är typ en flygplansmotor som de på något sätt har använt. Här hade vi mer flaskpost. A trap and mass have been added to your journal. Mm-hmm. Task. Trinket som vi inte gjort några. Killed. Mm-hmm. Här har vi apor. Monkey shopping. Det är så här man på något sätt får lära sig hur man sätter upp dem. Shipwreck, Sergeant Randy Gunner. Ja, vi ska fortsätta uppåt. Nu har vi ju ändå utplånat den här civilisationen som ändå fanns här på ett eller annat sätt. Så nu mår jag bra inombords. Och den där tror jag inte att jag kan... Can be sold. Flimsy pickaxe, det är väl det vi har. Flimsy pickaxe. Ja, då får den vara kvar här då. Här. Flimsy axe. Ja, vänta. Vad är det här då? En klocka skiter vi. Long grass struntar vi. Dun, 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 dun. Så liksom upp och hämta min apa där uppe. Den var... Tog längre tid än vad jag trodde att springa upp dit. För ön är så mystiskt. Jag vet inte vad som händer. Därför måste vi liksom... försiktigt arbeta oss igenom och kolla vad är det vi har att... Kan vi inte springa runt så här? Och så jag hade hoppats på att komma runt till mina apa. Vi ser ju fisk i alla fall. Vilket borde betyda att vi kan ha ett fiskespö och syssla med Marcus favoritsysselsättning. Är du med här nu? Give item. No, take item. Har vi två flimsy pickaxe? Så. Bra jobbat. Då om vi tittar lite snabbt på kartan så ser det ut som att vi ändå har kollat det mesta. Det verkar inte på något sätt finnas någon grotta eller något sånt där. Just här nere fanns det ju infödningar som vi typ tog livet av här nere nästan. Eller de försökte, de var hotfulla mot mig. Men nu har jag lärt mig hur jag attackerar och försvarar mig och det. Så att nu... Det är bra att man har stamina. Varför? Du var ju typ en... tåligaste typ stora syster någonsin. Mm, passar det vet du. Där kan vi ju stjäla en stor. Där uppe hade vi en kista. Det var ju någonting vi skulle ha fladdermöss till, eller hur? Jävla Ossi! Där! Got him! Och...
Nej! Ah, kolla, apa slåss! Apan är kung! Mer rep. Vi kan inte göra mer rep. Okej, apan, vi ska se till att vi ska liksom, nu vet jag vad vi ska göra. Vi ska bemanna upp min egen armé här, fishing. Och eftersom vi inte orkar springa tillbaka, vi ska ha lite gräs och vi får helt enkelt, vi bara droppar. Där. Så, och sen. A raid is coming! Go somewhere safe! Pick it up! The world has been... Replenished. Det känns som att de har typ på något sätt... Ah, alla djur alltså inte börjar leva. Grymt, grymt. Kolla, jag springer med min arparmé hemåt här nu. Safe, även om det inte är safe eftersom vi inte har typ några väggar eller sånt där. Men vi har en... Och kolla, alla djur! Ni är friendly här. Jag behöver liksom gå på toa här, så därför tänkte jag att jag skulle in här. Så att ni får sitta och titta på den här skärmen ett tag och lyssna på musiken. Jag är alldeles strax tillbaka.
Boom shakalaka. Vildkattsmannen, god kväll. Nu är jag tillbaka här. Den bästa streamen på länge. Härligt, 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 härligt. Tack för de fina orden, stupid. Härligt, härligt. Det var en bajs stream som vi brukar säga här. Nu ska vi se. Jag sprang och sov här för att det var liksom en raid som var på G. Men de verkar inte ha brytt sig om mitt ställe här. Så vi var ju hela vägen startområdet där. Det fanns ju typ... Vi var ju typ här när det hände. Var det där då? White Bank. Så vi funderar på om vi helt enkelt ska upp och kolla österut här. Eller ska vi kolla... Vi utforskar hela vår ö först och typ dödar. Vi hade ju värsta typ respawnen grejerna där också sen. Där någonting. Vi tömmer, plockar bort allting. Vi behöver bara en sån med oss. En sån. Åh, oh, just det. Vi plockar ut dem där. För vi ska ju göra massa rep. Nu skulle vi egentligen göra receptet där och sen. Hoppas allting är bra med er. Nu är jag tillbaka. Get to safety now. Alltså, då hade inte raiden varit över. Trots att jag sprang och slaggade här. Så jag är ganska orolig över att jag hade... Att jag behöver defenda mitt liv här. Nu ska vi se. En sån där skulle vi göra wooden club. Löv och timmer. Nej. Då hade vi löv. Timmer. Löv. Timmer. Vi behöver göra tre här för nu. Ska vi se. Nej. Aj. Motherfuck. Nu händer grejer. You weak. Hallå kompisar. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Allesammans. Why can't we be friends? De raidar mig här nu. We be friends. Oh, jag så bara försökte liksom. Oj. Är det pausat? Nej, det är inte pausat här. Kan vi inte bara byta sådär? Oh. Nu kan jag få försvara mig. Oh. Yes! Quad kills, triple kills, pentakill. Jag spammer en attack. Det är någon här. Han skjuter på oss. Så kommer en bäver och sprang igenom honom. Yes! It's finally over. I killed them all. Jag vet inte varför jag känner mig så stolt. Det var ju för att det var lite panikartat. Nu ska vi se. Där, kolla, nu har jag min armé här med klubbyxa här, nu ska vi se. Där, slår ner stjärten. Och så kan vi ta ett vilddjur, ja just det, vi ska puff. Nu är allting lugnt, fridfullt här igen. Jag vann när jag satsade på en chocobo igår så jag fick lite GP för första gången. Åh! Oh! Du fick lite GP och sen fick du Omnislash. Det är nice. Det är nice. Omnislash är någonting som är nice. Så, nu ska vi se. Nu ska vi dumpa grejer. Vi dumpar den. Då dumpar vi den och den, nej inte den, den och den. Vi tar med oss en spade för det kan vara bra att ha. Vi dumpar dem. Dumpar vi en sån. Tanken nu är att vi ska utforska resten av den här ön och komma bortåt där. För vi har ju en flotte som vi kan bygga och det är... Oj. För att kunna komma till andra öar här. Och därför vill jag inte bygga upp ett förstärkt bofästning här.
om ni förstår. Catch my drift, liksom. Mm. Åh nej, nu kommer en till sån här orangutang. Det här, han har ju typ värsta fiskhaken här. Aj, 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 ta det lugnt. Och mina apor är med. Klubbar, ena apklubban tog sönder där. Nu ska vi se här. Vi har inte, vi kan göra en sån där. Boom. Vi behövde ha rep. Boom, och sen ska vi ha en löv. Var hittar vi löv någonstans då? Anta att det är från träd då, eller? Inga löv. Jag tänker löv, är det bara från massa gubbar vi har fått löv, eller? Vi hugger ett träd till. Det här är också ett lövträd. Det ser jag alla. Puff, puff. Så, jag är så jävla urusel på sådana här spel. Hur får vi löv då? Ja, vi springer hem. Vi ska ge, då tar vi löv. Ja, här har vi fått loot, mer loot. Inga löv. Nej, den behövde vi säga ha en sån. Så, nu ska vi ge det till den här totempålen. Han brukar ju vara snäll och så bara, add. Kanske inte ska gräva upp kistan. Fråga mig inte vad treasure map är för någonting. Den här träklubban är inte så satans tålig kan jag ju säga. Det märks, den går sönder typ hela tiden. Pebbles brukar vi behöva ha. Jag bara sticker in här för att kolla om det fanns något spännande här. Det fanns bara ett träd där inne. Vi behöver ha träd för att kunna, eller ved för att kunna göra en träklubba. Så därför måste vi köra det här. Gräver upp stubben också. Blev du så förbannad att jag fick allt och blev en liten groda. Men jag satt upp sig på accessory som gör mig emot mot de effekterna. Efter det så rullar det på bara, ja. Groda. Det är spelets största nemesis kan jag ju säga. Jag avskyr att vara groda. Har vi en till vi kan göra? Ja, bra. Mhm. Boars, jag vill säga, då får vi ju... Kan vi... Okej. Okay. Aporna gick till attack! Sover de här på stjärten? Tjurarna håller på att säga. Åh, nu behöver jag... Så, nu kan vi slåss igen. Vart är... Nu vet inte jag vilka som är mina. Gubbar, in i smeten och slåss bara! Där, här hade vi svin också. Där har vi en... Han försöker fly. Got him! Då har vi en till. Dada, kill him! Kill him! I'm on a mission from God! Nej. Kill him! Kill him! Kill him! Got him! Ja, nu fick vi en kompis också. Och så ska vi ta den. Kick his butt! Va? Skönt att vi alla kunde vara vänner. Åh, oh, nu gav vi honom någonting. Åh,
Jag vill plocka upp en hel del loot här, men jag såg att vi inte fick upp benen här uppe. Så har vi fladdermössvingar då. Då äter vi kokosnötten också då. Där. Och då behöver vi ju göra en till klubba. Då behöver vi ha rep. Som jag inte kan bära för att jag är så jävla fullt överallt. Åh, vi har pilbåge! Behöver vi ha pilar då också, eller? Requires arrow to use. We don't have any arrows to use. Okej, då var ju den helt värdelös då. Men vi ska kasta den där klubban, kan vi göra så där och gör så bort med den. Då kan vi klicka upp den och sen gör vi så. Sen får vi fixa bättre nu när vi har ben. Att göra bättre vapen med utav. Vad är det som... Okej. Okay. Såg bara väldigt flashigt ut där. Jag var lite osäker på vad det var för någonting. Trevligt. Lite grota. Minusmannen. Den där arenan måste köra för att kunna köpa dem. Ja, jag vet precis vad du pratar om. Man går igenom vågor och efter varje våg så får du ju en negativ effekt av något slag kan man få om man säger så. Att du liksom blir av med en spells eller något sånt där. Här. Hit them in the boom! Där. Springer vi hem. Missing recipe. Det är ju sand, ja, eller hur? Skit, vi måste till en beach. Här hade vi beach. Mm-hmm. Vad ska vi doppa bort då? Vi droppar bort mud. Behöver vi inte ha. Bättre om man trycker på rätt knapp. Så. Vart var han? Det här var han. Bäst! Varför jag flyttar på... Vi kan ju springa hem med den här stenen. Det är lika bra. Pick up berries! Pick up berries! Vi är snart hemma här. Drop it! Beautiful. Cha-ching! Nu ska vi se här. Mm, behöver vi nog kanske göra en till kista då. Vi gör två bara för att vi kan. Stockar. Då ska vi se. Vart var det vi droppar? Nu ska vi se här. Den droppar vi in där. Pebbles droppar vi in där. Vi har inget... Den droppar vi in där. Så. Hade vi inga blad. Nästan fullt där. Ja, spring iväg. Det är bra. Vet din plats i den här relationen. Ska vi crafta lite här. Ah, gold saucer. Den har man ju hört ett par gånger. Kom igen nu.
Som sagt, jag har ingen aning vad liksom målet med det här spelet är än så länge. Så, och då borde vi kunna add craft. The survivalist, vi ska överleva. Det ser ju hur fantastiskt bra det går. Det är bara jag eller kameran kanske är lite slö. Vad vet jag? Ja, dricker lite champagne då igen då. Jag är ingen champagne-människa. Vad är det där då? Sturdy multitool. Vi använder flimsy multitool. Vi behöver ta yxa med oss. Vi droppar bort. Så här, nu droppar vi bort allting. Nu ska vi kolla. Nej. Cancel the recipe. Choose. Här hade vi någonting. Bone club. Och jag tyckte vi hade 4 ben. Vi ska ha... ett löv. Vad var det mer vi skulle ha? Ett rep. Vi ska till Göteborg imorgon. Liseberg är i övermorgon. Så ha det bra Marcus. Simma lugnt. Godnatt på dig. Och ha det för jävla bra. Cancel. Vad ska vi... Jag tror vi behöver göra en sån för att kunna komma till det andra. Jag tror vi skulle kunna göra en rugg alltså. Och en spear. Nej, vi har inte fått tag i någon metal ännu. En kannan är där. Och så kollar vi här. Vi har ju väggar vi skulle kunna bygga nu. Men målet är väl att vi inte egentligen ska vara kvar här heller. Come on. Döda Ossi. Döda Ossi. Åh, jättebra. Jag blir bara springa och plocka upp loot här. Där. Döda Ossi. Oj, spel. Den här ska vara. Så. Has leveled up. Kan mina apor gå upp i level också? Hur ser man att de har gått upp? Vilken level de är? Var det Nibelum som hade gått upp i level då? Varför ska jag bruna apor för? Det är bättre. Vilken färg kan han vara? Han får vara gul. Ah, kombaten gick upp där. Okej. Okay. Då har vi lägereld. Vad är det vi har? Det skimrar där. Nice. Ska vi försöka ge oss ut till höger och kolla om vi hittar någon mer? Cash. Vi har ju bara hittat en härligt lite utrymme. Vad ville du ha förresten? Du ville ha 3 ropes. Jag har 2 ropes. Deliver 3 ropes. Collect reward. Mysterious stranger. Complete all tasks for this task. Special reward. New crafting recipe unlocked. Ska vi se. Bananer. Mysterious chest. Bat labyrinth key. Okej, intressant. Pelts har vi. Allt övrigt där har vi. Vi plockar upp en sån där för 1500. Det kanske var dumt. Token shop. Vi har inga tokens. Big spender fick vi i alla fall. Vi fick någon form av achievement.
Vad var det som var här nere då? Som vi har... Just ja, där var det ju gold. Och här hade vi gjort allting, va? Vi drar härifrån igen. Vi ska hitta ett nytt ställe här. En ny grotta, en new cave. Ett nytt intressant område att göra någonting på. Boars. Vi struntar i boars. Okej. Okay. Kom igen. Här då. Så, kan vi plocka upp allting? Nice. Har vi nå... Är det här... Det var ingen lägereld där inte. Även benklubban är inte så jävla hållbar. Man kunde påbörja Ruby-weapon-striden genom att flyga in i den med Highwind. Jag trodde man behövde vara på... Ah! Ja, men då slåss man ju på Highwind med Ruby-weapon. Och den flyger ju omkring och man måste ju förfölja den, följa efter den. Pip, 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 pip. Här är det någon som vill någonting då. A missing rope. Goodies, money. Men här går inte att hugga sönder, va? Det gick att hugga sönder. Pebbles. En till flaska här. Här. Ja, jag tar det lugnt, tar det lugnt, tar det lugnt. Vi hittar massa strandsatta lik här. En pirate frag. Can be sold for money. Jag tänkte, borde vi sluta glimra när... Om man har tagit allting, vad så jag tänkte. Going overseas. Tror jag läste det, eller? Tudung! Kan vi komma in i den här grottan då? I need a bomb! How do I make a bomb? Här kan vi ju grindstone för att göra bättre grejer. Vi har inte kommit dit riktigt än. Trinket branch. Cheers, lube, blah, blah, blah. I need a bomb. Ruby weapon sticker pure sand with gold sword. Odd, okej. Ruby-weapon är ju bajs. Kan jag ju bara säga helt öppet. Okej, vi slåss väl då. Va, mycket loot vi fick här. Nej, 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 nej. Så ja. Four Bristol. Så plockar vi upp den. Målet är att jag hittar en ny grotta var ju tanken. Alltså någon så här form av dungeon. Jag vet att det finns. Oh, ah, ah.
Kommer de här. They drew first blood, som jag brukar säga. Han är inte skadat om jag hade hittat mer apor också, så att jag hade haft en bättre, tuffare armé. Okej, okay, det tar vi. Nej, okej, du skiter i oss. Jag håller på att jaga. Följ lite efter dem då! Ja. Får vi döda hela familjen här då? Wow! Wargoat has leveled up. Bra Wargoat. Raft, aha. Raft. Vi behöver göra mat här. Det är därför jag gör det här. Shit. Nej. Så, tack. Varför plockade du upp? Varför plockade du upp för strunt? Så, då har vi timber klart. Då kan vi sätta eld på den där. Åh, skönt. Har vi bara någonting med kött där? Jag är nästan död. Det ser vi här på hjärtat där. Gud, vad ljuset är taskigt på min. Oh, så är det lite bättre ut. Vi kör en till då, för att vi kan. Eftersom jag ändå kommer äta minst en. Okej, okay, jag är sista också. Uff. Nice. Då ska vi se. Har vi... Vi droppar den. Att de prioriterade den pickuppen, det förstår jag inte. Och så får vi göra sådär, så byter vi plats med dem. Och sen gör vi sådär. Och sen... Oh, beautiful. Food. En cave. Obsidian chamber. Chamber. Inte chamber. Chambers. Det var liksom det här som jag var ute efter. Och här har vi ju eld som vi hade kunnat liksom laga mat på. Istället för att göra vår egen lilla matlagning då. Jaha. Där. Mm. Det ser ut som att det är två kugghjul. Jag ser att det är en fruit. Ja. Mm. Hur löser vi det här pusslet då? Det känns ju lustigt om det skulle vara någonting i det här rummet också att trampa på. Jag bara kolla att det inte finns någonting dolt här. Kan vi inte typ, vänta nu ska vi se.
vi gör så där. Och så tar vi Y här då. Så. Room complete. Okej, jag skulle bara charge upp det tillräckligt då. Nu byter vi nu. Nu. Kan ju inte vänta tills jag kommer in på rummet i alla fall. Självklart gick jag typ in i det. Oh. Mm-hmm. Room complete. Nice. Vad trevligt. Vi befriar vår apa här först. Så, nu har vi 4 apor. Min armé blev typ mycket, mycket starkare precis. Då ska vi se, vi kan göra så där till give item. Fast vi hade ju typ en bättre grej där. Varför plockar jag upp den där för? Rimsy pickaxe. Spear plockar vi upp. Nails vet jag inte vad vi har övrigt. Så vi droppar, vi har lite kött. Can be sold och därför behåller de där hittar vi lite överallt. Open. Verkar vi ha gjort allting här, men vi verkar inte komma vidare än så länge. Vi hittar ganska små grottor om man säger så. Kate, karaktären spelar jag aldrig med. Jag tyckte karaktären var typ helt jävla värdelös. Men jag gillar konceptet ändå att det är... Vad är det? Det är en katt som styr en jävla stor gubbe. Det är inte så det är, va? En katt som sitter och styr den där jävla blobben till gubbe. Det är väl något sånt. Om jag minns rätt. Så liksom själva konceptet gillar jag. Men... och karaktär, vet du fan, alltså egentligen. Fakta skit. Där, fur klump. Kan vi droppa någonting då? Alltså som den är blå tänker jag, så den krävs nog en del. Use for crafting various items. Det är bara pengar, så vi... Nej. Så. Nu ska vi tillbaka hem här. Mitt mission funkade. Vi skulle liksom hitta ny cave. Då gjorde vi där. Vi fick en till apa. Min armé med apor med klubbor. Alltså det här är ju livsfarligt. Det är som vi i den här maffialigas. Så springer omkring här på ön och bara är beredd på att typ döda allt och alla. Nej, jag vill inte in i... Jag vill kolla den. Jag tänkte vi skulle upp hit till den här gubben. Ja, då hade vi... Där behöver vi bomb! Jag vill göra bomb! Du ser, här behöver vi en bomb, eller hur? Jag hittar flera grottor med bomb nu. You run the best shop. Hur säljer jag? Sälj. Ha, jag ska sälja här nere. Jag ska se. Och 50. I'm rich. I'm on a mission from God. Kom inte över här, va? Nej. Du, han sålde inga bomber, va? Han sålde en kista, Mysterious Chest, var den han sålde. Som är intressant nu, bortsett från de där nycklarna då.
Let me catch my breath. Of course, sir. Här! Mm. Beautiful. Okej, då ska vi kolla här. Vi har ing... Oh, vad var det där då? Oj. Makes it required for sailing. För vi hade ju någon... Där kan vi bygga raft. Sail to other island. Sail not included. Och nu har vi fått så att vi kan göra ett segel. Fan vad nice. Som styr en katt som styr en stor grej. Ja, det är så det är. Ja. Jag är alltså... Jag har inte lagt någon typ av åsikt om det. Jag använde aldrig Kate Sif. Jag har ju använt självklart karaktären eftersom jag spelar det här spelet ganska många gånger, men det är inga karaktärer som fattar tycke för mig, om jag säger så. Här är det bara repair, så ska vi se, ska vi laga den? Då behöver vi ha ett ben till och det borde vi ha plockat upp där. Okej, men om vi kollar här då ska vi, vad krävs det för att göra en båt? Wooden rods. Wooden rod. Och då behöver vi ha våra trästockar. Vi börjar med det. Plockar ut alla trästockar. Alla trästockar utplockade och då ska vi ha rep. Jag plockar ut den där för att de gör man ju repet av, och så jag tänkte. Men nu hade vi en del rep då. Ska vi säga add craft. Det var typ 16 stycken sån här va. Nu ska vi se här. Vänta. Mimic. Okej. För det här skulle vi kunna sätta en apa i arbete här för mig. Nu använder jag aporna som armé här bara. Elva och vi skulle ha 16 eller hur? 8, 16 och 8 rep. Choose recipe rope. Nej, visst, som koncept tycker jag att det är lite halvkul ändå att man, att de har ju en gubbe som styr allt det där någon annanstans ifrån som sitter just, som är Shinra employee. Det här är i slutändan en ganska konstig, jaha, min multitool gick sönder. Jag hade för mig vi hade någon mer multitool någonstans. Där var den. Alltså vi skulle, ska ju också göra en del pinnar till så behöver vi ha mycket rep här. Tre till. En till efter den här.
Cancel, choose recipe, och då skulle vi ha den här. Och så ska vi behöva hugga ved här nu då. Bättre om vi tar en yxa om vi ska hugga träd. Och det bästa är också att man måste gräva upp stubben, för då får man mer ved. Och där någonting, då borde vi kanske ha så att det räcker här. Vi har ju 11, då ligger 3, då är vi uppe i typ 15, 16 nu då. Crafting in the water. Spännande att ge sig iväg på en ny ö här. Som det blir. A new blueprint unlocked. Okej. Okay. Teleporter. Ah, nice. Och en fast raft också. Då ska vi ha några bambugrejer. Nu ska vi ju göra sail. Vi fick ett segel där av... Nej. Cancel. Choose recipe. Sail. 9 rep. Bra. Då ska vi ha såna. Då ska, behöver vi ha löv. Så vi behövde ha 3 sådana. Och så ska vi ha blåshalm. Kasta tillbaka ut allting då. Blåhalm. Okej, okay. Furklump och boarpelt. Jag är så oorganiserad i mina lådor här. Vad är 3 vi började av, va? Crafting. Luxury bedsheet. Nu ska vi se. Vi ska ju göra sail här. 2 stycken behöver vi ha. Får vi vänta en till då. I want to do something else. My monkey can do this instead. Jag vet. Jag orkar inte bara lära mig hur man gör med aporna. Jag tyckte att jag var så här. Copy my move. Men det verkade inte funka så himla jättebra. Aporna bara stirrar på mig i alla fall. Kanske måste specifikt välja en apa. Och så ska vi göra den. Nu ska vi göra ut och segla här. Bara se vad det är på vårt nya ställe.
En sak som jag kommer ihåg med Final Fantasy 7, om det är kvar här, Stupe, det är att första gången jag spelade och varvade Final Fantasy 7, då fick jag aldrig tag i Yuffie. Vilket var lite halvkul för att min kompis som varvade fick tag i Yuffie. Och hon bara, varför fick du aldrig tag i henne? Och jag bara, jag satt aldrig på henne. Vart hittar man henne och allt sånt där och grejer det? Så det var ju lite halvkul ändå att det verkligen var en total kontrast där. Och henne kan man ju faktiskt stöta på ganska tidigt också. I spelet i sig liksom. Jag håller på att kolla lite vad jag ska ha typ med mig på min resa här. Om vi aldrig lyckas komma tillbaka hit. Det var lite så jag tänkte. Då hade vi 4 pilar ändå. Jag såg inte henne en enda gång i hela spelet. Så jag bara, vad är den där för karaktär? Och bara... Ja, så fick jag förklara. Sen blev du liksom bara, ha... Ride. Okej, målet nu är ju... Hitåt då. Fan vad häftigt! Ändå. Varför jag sett det här är för att jag använt en kikare och det. Det är en rätt stor kartan. Då. Vi är ganska, vi kommer inte längre till vänster. Det är nice. Då vet vi det. Men Vincent hittar jag. Ja, ja. Han var ju ganska lätt. Lätt att hitta om man säger så. Men jag stötte aldrig på Juffe. Man måste stötta på henne i en skogsdunge där ju. Och så ska man svara rätt på massa frågor. Oj, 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 oj. Nej, right. Oh. Jag tryckte på fel knapp. Vi är snart framme här. New island discovered. Break it. Oj. Ja, vi ska lite här och sen bara... Här ligger de. Romans? We found some Romans. Nej. Jag vet ännu inte hur jag gör en bomb. Frågan är om vi behöver ha trinket bench för det. Vi har ännu inte metall. Ja. Det här känns ju inte riktigt direkt gästvänligt skulle jag vilja påstå. Det är level 2 i alla fall så att... Så att... The Romans. Och det är därför det ser ut som en sån här. Ja, men vi springer väl ner och kollar i... itemplatsen där nere då. Twitter boars. They can survive without me. Fortsätt bara rakt söderut. Okej, vi dumpar dem. Så.
Hej aper! Aper, kom nu! Här! The desert of the subhill waste. Oj, nej, nej, akta, akta! Akta pumorna! De såg farliga ut. Springer vi in. Smart! Smart! Fick jag inte med mig aporna här då, eller? Så. Tre, jag hade väl fyra apor va? Vart är min fjärde apa? Så. Fortsätter vi uppåt här för att det öppnade sig. Åh! Go for it, get it! Nej, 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 nej! Room complete. Vi fick en nyckel. Fanns det ingenting i det här rummet? Det känns ju lite smålustigt. Där ja. Ah, nu room campaign. Nu kommer jag på varför aporna inte kanske funkar. För att jag skulle kanske gett honom en sån här multitool för att kunna göra det. Oj, oj, oj. Och nu käkar det allting här. Kanske inte skulle ha haft. Det är så mycket grejer överallt i det här spelet. Mm. Men det känns som att vi kanske ska placera ut en säng och spara. Kanske inte just här då, men... Här utanför kanske, där vi är safe. Oh oh. Vad fan? Sopa ner dem då. Åh nej, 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 nej. Åh, nu ska vi ha en blanket också. Vad behöver vi då? Nu blir det game over här. Got him! Så, jag tänkte runda av lite tidigare idag än vad det var igår. Just för att jag ska upp och åka iväg till, på semester imorgon. Så låter vi vara så här. Då vet vi vad vi kan fortsätta om vi spelar här någon mer. Det är lite halvt intressant. Det enda som jag känner är väl liksom... Det är en hel bit söderut till. Vi kan inte komma mer västerut där. Det tar faktiskt stopp.
Österut då. Ta stopp. Och norrut gick det en bra bit. Så liksom, är det bara att överleva? För det kände ju liksom ingen större bekymmer. Då behöver man egentligen inte göra så mycket mer än vad vi har gjort nu. Ah, ja. Finns det lite mer att låsa upp. Däremot. Men Furnace är nere. Så jag säger tack allesammans som har tittat här ikväll när jag spelat Survivalist. Och ja, det var en rätt trevlig stund. Det här skulle jag kanske vilja spela med någon annan också. För att det kanske blir lite roligare då. Ja, ni får ha det fantastiskt underbart allesammans. Så syns vi faktiskt framöver. Det gör vi, eller hur? Göteborg. Godnatt och gnejum. Vi syns på fredag i nästa streams allesammans. Om ni tittar på det här efteråt. Så eftersom jag kommer hem på torsdag kväll igen. Och så då blir det fredag då som en klassisk fredagstream kort och gott. Härligt allesammans. Okej. Okay. Med de orden. Visdomsorden från min aper. Så säger jag bara. Game on. Godnatt. Tack. Och fantastiskt jävla bra.